Vad gör du, Sandra? Ja, beställer. Jaha. Ja, men nej. Jag gick förbi här ute och så skulle jag egentligen gå på toa. Och sen kollade jag in och så jävlar höra. Alltså jag var ju med min ställpåse. Det mesta här just nu slängas. Egentligen. Tror jag. Så jag säger så här, men jag kör. Eller hur? Sanna, då ska du få ställa klart här nu, så kommer jag tillbaka sen och så tar vi lite intervju då. Ja, tack. Ja, det kommer nog prata om. Men jag kommer. Ja, vi ses sen. Mm. Hejdå. Jag är klar! Det där blev ju riktigt bra, Sandra. Ja, jag måste säga det att jag är väldigt nöjd. Känner att jag fick till det. Men är du lite pedant av dig? Nej, för helvete, jag är inte pedant. Nej, men gillar när det är rent. Det är så det är. Mm. Vad skulle du säga har varit den bästa respektive sämsta stunden i Idol? Bästa var väl kanske... Ja, hände något himla, det var kul. Det var kul, det var bra, tycker jag. Men och sen det som var minst bra, det kanske var någon gång kvar veckan där, känner jag. Typ Who You Are. Om du skulle säga någon, då får välja någon av idolerna, ja, vars framträdande har varit bara helt jättebra. Vilket skulle det vara? Ja, fan. Det var ju när Erik körde sin första fredagsfinal, tror jag det var. När han körde The Weeknd. Det var galet, alltså. Men sen tycker jag även Jens när han körde med tjejerna där, när de ramlade ihop och hela den där kalaset. Jag tyckte det var skitkul. Storbandet där. Ja, det var riktigt kul. Är det någon i juryn som du tycker har gett dig någon feedback som du verkligen har kunnat ta till dig av? Ja, men det tycker jag alla har försökt gjort. Det var svårt. De har ju gett så mycket så att man kommer inte riktigt ihåg. Men jag har ju försökt ta till mig det att våga lite mer och göra lite eget av låtarna. Och du vet, försöka så här, ja, men, ta i lite mer och liksom visa man kan, men inte blir för mycket Broadway eller vad de kallar. Ja. Så hur mycket tycker du att du har utvecklats som människa och inte bara som artist under idoltiden? Ganska mycket. Jag tycker jag har lärt känna mig själv. Man har lärt sig hur man hanterar stress och hur man är och hur man fungerar. Liksom, lite mer vad man tycker är kul och vad man inte tycker är så kul. Och, men sådana här bra grejer. Och lärt känna sig själv. Är det någon sida som har förvånat dig? Alltså hur jag har hållit mig ganska lugn, känner jag många gånger. Och jag är ju ett litet nervrak liksom. Så det har ju förvånat mig lite grann att jag börjat lärt mig att hålla mig lugn.